Bing bong, ha ha. Hej, jag var vanligt skoj. Det är jag som är Ludvig Johansson. Och idag ska vi prata om jorden. Det finns ju mycket saker på jorden. Det är till exempel som vulkaner. De låter ju väldigt mycket. Och har vi olika länder. Nordamerika. Det är ett fint land. Ryssland. Ja. Ja. Nej, de är inte så snälla. Europa. Europa. Det är ett fint land. Nej, jag menar, det är en fin världsdel. Där ligger ju Sverige typ här någonstans. Men Europa är ju väldigt stort också. Men det är ju inte större än Afrika och liksom sånt. Sen finns rymden utanför. Där det flyger runt bajskorvar. De blir så här långa. Bara... Jag är ganska skojig människa. Men det gör det inte så. Asien. Det är väl ett fint land. Eller vad tycker ni? Atlanten. Det är ett stort hav. Där det finns mycket hajar. Eller sån där till exempel. Och så finns det valar som är fina. Ah! Och delfiner som simmar fort. Japan, alltså de är liksom, alltså jag har aldrig varit där, det har jag inte heller på de andra, men Japan, det är säkert ett fint land, vem vet, de är säkert snälla, och så har vi det här någonstans, Sibrien, alltså jag vet inte om de är snälla, men min pappa har inte sagt något om det. Stilla havet. Stilla havet! Det är ju mega stort. Det är typ så stort. Alltså där finns det mycket sälar och sånt. Späckhuggare också. Och så har vi, ja, för länge sedan så fanns det, ja, det fanns dinosaurier. De åt varandra. Det var gott middag. Nu går jag hem, Kalle. Men de pratar ju inte så. Det är, jag är en skojig människa, så jag... Man kan vara lite skojig. Jag ska gå ut till Japan här igen. Kina! Det är ett litet land. I alla fall... Nej, jag menar... Mega stort! Det är så här stort! Det är jordklotet som är Kina. Nej, det är det inte. Ni ser väl att jag skojar mycket. Varför kommer du igen? Din lilla fjutten. Du måste ju... Du har väl ett jobb att göra. Du ska ju simma ner i toaletten. Hej då, din fjuttes. Nu spelar jag faktiskt in en video, så du
mos. Oj.